Hej på er! Idag så ska vi börja koda. Vi kommer koda i Scratch Junior, så se till att ha era iPads eller paddor redo. Så vi kommer börja med att titta på de här olika kategorierna. Den här gula, här har vi startblock, så det här kallas för en grön flagga som startar kodningen. Sedan har vi lite block bredvid som vi kommer också gå igenom lite senare. Och om vi går vidare till nästa, den blåa kategorin, här har vi olika rörelseblock. Så här får vi katten att alltså röra sig. Och här har vi olika sägblock, vi har blocken som ändrar storleken på våra spritar, alltså katten. Och vi kan även gömma och visa den. Under det gröna så har vi ljudet och här lägger vi till eget ljud eller så kan vi alltså spela in vårt ljud. På den orangea kategorin så har vi repetition och här har vi den röda som är loopar, så här kan vi alltså köra massa roliga saker. Men går vi vidare till nästa så ser vi uppe till vänster så har vi ju katten och vi kommer välja det gula alternativet, alltså ett startblock när jag klickar på katten. Sen går jag vidare till det här blocket som är rosa. Och jag kommer skriva vad katten ska säga. Så jag börjar med att skriva: hej! Idag ska jag hoppa. Så gör jag ett litet utropstecken sådär. Och jag måste alltså klicka på katten nu för att det ska kunna funka. Så jag klickar på den och då säger katten: hej, kan du hjälpa mig att hoppa? Sedan trycker jag på den blåa kategorin med pilen och här tar vi pilen som pekar uppåt. Hej, idag ska jag hoppa. Och då ser vi att katten rör sig ett steg upp men den åker ju inte ner igen. Så jag tar en nedåt-pil också. Och så trycker jag på katten igen och så säger den: hej, idag ska jag hoppa. Och den hoppade! Funkar det för er? Vi ses imorgon! Hej och välkomna tillbaka! Idag ska vi koda vidare i Scratch Junior, så se till att ni sitter bekvämt och nu börjar vi att koda. Vi kommer prata lite mer om idag skillnaden mellan starta vid tryckning och vi kommer även prata lite mer om när man startar med den gröna flaggan. Men vi tar det här blocket som vi jobbade med igår, alltså när jag trycker på katten med mitt pekfinger så kommer katten att göra något, men för att den ska göra någonting så måste vi gå in på rörelseblocket som är de blåa och välja det här steget som är framåt och ser ni att det blir som en liten grå markering. Om jag lägger den här, tror ni kommer känna av den då? Nej, men om jag sätter ihop den, då kommer den känna av och då kommer katten att kunna gå när jag trycker på den. Så ser ni, då går den alltså ett steg framåt för det står en etta. Men tar jag bort den, då kommer inte det att funka. Men vi kan byta ut den också. Så vi byter ut den mot den gröna flaggan. Så startar vi gröna flaggan, det betyder alltså att jag måste trycka på den gröna flaggan högst uppe till höger eller på den här. Hänger ni med? Vi ses imorgon! Hej på er! Idag så ska vi skapa ett eget mönster. Vi börjar med att hämta ett första händelseblock där vi tar när katten klickas på så ska jag alltså hämta ett rörelseblock som är pilen uppåt och pilen nedåt och sen en till pilen uppåt. Sen så går jag in på looparna, alltså den röda kategorin och så sätter jag på en för evig loop. Och nu kommer min katt hoppa upp och ner för evigt. Funkar det för er? Testa gärna. Tycker ni att det går för snabbt, glöm inte alltid att ni kan pausa videon och spola tillbaka. Vi ses igen imorgon. Hej då! Hej på er allesammans och välkomna tillbaka. Idag fortsätter vi på gårdagens kodning, så har ni inte gjort den så kika på föregående video. Vi hoppar direkt in och att hämta ett ljudblock inne på den gröna kategorin och vi lägger in pop. Jag trycker sen på katten så att den här kodningen spelas upp. Och som ni hör så låter det pop, pop, pop. Men jag vill spela in mitt eget ljud så jag pausar katten och så trycker jag på mikrofonen som är bredvid pop. Och här så ser vi det runda röda ikonet betyder alltså räck. Det är här jag spelar in, så jag spelar in min röst nu ändå fast ni inte hör den. När jag är nöjd då trycker jag på den här lilla krysset eller V uppe till högra hörnet. Nu har jag alltså lagt in mitt första inspelade ljud. Så jag tar tag i den och så drar jag in den in i min kodning. Och det kommer låta så här. Jag flyger! Woohoo! Jag flyger! Woohoo!
Wow, det där blev ju jättebra. Jag flyttar lite den här och så drar jag bort popljudet för jag vill bara ha när jag pratar. Och så får vi se hur det låter nu. Jag flyger! Woho! Snyggt jobbat, vi ses imorgon. Välkomna tillbaka till julkalendern. Idag så kommer ni få trycka på den här lilla tavlan som är ovanför katten. Och här ska vi alltså välja en ny bakgrund. Jag tror jag väljer den som kommer vara näst längst ner till vänster. Där vi ser lite vatten och lite is. Och det här är då Nordpolen. Så nu är katten på Nordpolen. Och jag tänker att vi ska göra en miniberättelse. Så kom ihåg, om ni tycker det går för snabbt så kan ni alltid pausa. Men jag börjar att jag väljer en ny sprite. Så jag klickade under min nuvarande sprite som är katten. Och så scrollar jag lite här för att se vad jag hittar. Jag tror jag kommer välja det här planet med den här lilla gubben i. Så jag trycker på att jag godkänner det uppe till höger. Och sen så ser jag, den här är ganska stor. Jag kanske också måste ta bort min katt. Så jag höll in med pekfingret på katten tills den fick upp ett kryss. Och så tryckte jag ner den. Och här ser vi under den rosa kategorin så kan jag alltså förminska min sprite. Så jag höll in den 2 gånger och minskade ner den och sådär. Och nu är jag nöjd. Så jag börjar med att hämta in ett nytt block. Så jag går till den gula kategorin där vi hämtar ett startblock och jag väljer den när jag trycker på min sprite. Så vill jag alltså att det ska ske en rörelse. Så jag går in på den blåa kategorin och väljer pilen framåt. Och trycker jag på där det står siffran 1 så får jag upp som en liten ikon på högra sidan där jag kan ändra antalet steg. Och sen så valde jag den här andra alternativet. Jag ska få den att hoppa. Och där skrev jag in en 2. Sen väljer jag att gå 5 steg framåt igen. Och jag vill att det här ska vara en loop så det ska ske för alltid. Och nu så ser vi här att den studsar lite som att han åker in i snön. Funkar det för er? Testa! Går det för snabbt, glöm inte att ni kan pausa när som helst i videon. Och nu så tänker jag att jag ska experimentera mig lite fram. Och jag kommer inte säga vilka block jag väljer för här ska ni få själva hitta de blocken. Men de finns fortfarande under rörelsen. Hittar ni dem? Testa! Glöm inte alltid testa din kod och vi ses igen imorgon. Bra jobbat! Hejdå! Hej och välkomna tillbaka! Idag så blir det både avsnitt 6 och 7. För att idag så ska ni få lära er att dansa med kod. Vi börjar med att gå in och hämta ett händelseblock när jag klickar på min sprite. Och så går jag in på det rosa alternativet och väljer hej. Och så skriver jag in hej, dansa med mig. Och så kanske jag gör ett utropstecken eller ett frågetecken till följer ni själva. Och så klickar jag på katten och då säger katten hej, dansa med mig, utropstecken. Sedan går jag över till rörelseblocken som är den blåa kategorin och här väljer jag att jag kanske ska röra mig till höger. Men sen kanske jag vill röra mig till vänster, alltså rotera. Och då ser ni att den liksom nästan krockar. Och jag kan även ändra siffrorna här hur mycket jag vill att den ska röra sig till vänster eller höger. Och jag kan till och med få katten att snurra. Och det här ser faktiskt lite ut som att katten dansar. Kom ihåg att ni inte kan skriva över siffran 10. Så 10 är alltså max. Testa gärna ändra siffrorna tills ni känner er nöjda. När ni är nöjda så tänker jag att vi lägger in ett block som heter hoppa. Och just nu så är den på 2 och då ser ni att katten studsade till lite. Och efter det så vill jag nog lägga till, vi tittar vad som finns här. Inte där kanske, eller jo vi tar den här. Det här betyder alltså hur snabb katten kan vara. Så att om jag tar den här nu och så klickar jag på katten och då ser vi, hjälp! Katten blev supersnabb, men jag kan även minska hastigheten. Jag kan få katten att dansa lite långsammare. Och nu hann jag faktiskt med och se vad som hände. Vi går tillbaka till rörelseblocken och så väljer jag pilen uppåt. Sedan kanske jag väljer pilen nedåt så katten kommer ner igen men hoppar upp igen.
Och vi lägger till en ny scen. Och jag väljer den här scenen där det ser ut som att katten är på en fin scen. Och här ser vi katten snurra runt och dansar. Får ni det att funka? Testa gärna att spola tillbaka i videon om ni inte får kodningen att funka. Hamnar katten snett så kan ni trycka på pilen uppe till höger där ni ser en liten blå med en vit pil som pekar tillbaka med ett litet kryss under sig. Det är precis bredvid stoppa-knappen. Då får alltså katten tillbaka och hamnar på sina stående fötter. Vi ses imorgon. Hej då! Hej och välkomna tillbaka! Idag så ska vi skapa val i våra berättelser, men jag börjar med att jag lägger in en ny sprite. Och jag kommer välja den här spriten som heter Tack. Jag lägger in den och den hamnar på katten så jag kan flytta den lite till höger. Och så tar jag katten och flyttar den lite till vänster. Sen så väljer jag katten genom att jag trycker på den, går in på händelseblocken och så väljer jag den gröna flaggan. För jag vill att katten ska säga något, så inne på det rosa så valde jag ett sägblock. Och sen så tänker jag att katten ska ställa en fråga. Så då skriver jag in: kan du hjälpa mig framåt? Och så ett frågetecken. Så när spelet startar så kommer katten fråga det här. Men jag tänker också att så ska den också göra någonting. Jag tänker att den katten ska kunna få gå framåt till tack. Så inne på rörelseblocken väljer jag gå framåt och så skriver jag in 5 steg. Och så klickar jag på play, katten säger den och sen så trycker jag på katten och då gick. Jag kan även ändra antalet steg till 10, men 10 är alltså max. Så jag trycker på gröna flaggan, katten säger kan du hjälpa mig framåt och så gick den hela vägen till tack. Jag tänker också att när katten har kommit fram till tack så ska katten säga kanske någonting annat. Så då la jag in ett sägblock efter jag gått 10 steg. Och så skriver vi in: hej, vill du ta en glass? Frågetecken. Nu är det dags att byta sprite, så då måste jag alltså trycka på tack precis under katten. Och nu ser vi att vi har inga kodblock här, så då börjar vi med att lägga in kodblocket när jag trycker på tack. Jag lägger till ett sägblock och så kan jag skriva: hej, jag vill ha glass. Och så ett utropstecken. Men vår bakgrund är ju fortfarande lite tråkig, så jag tänker vi trycker på bakgrunder och så väljer vi en bakgrund som redan är färdig. Jag valde det här vinterlandskapet och sen flyttar jag dem till detta, så jag tycker att de ska ligga mitt emot varandra. Och kom ihåg, valet är att jag får katten att gå till tack. Så katten säger: kan du hjälpa mig framåt? Hej, vill du ta en glass? Och tack kommer säga: hej, jag vill ha glass. Vi ses imorgon, bra jobbat, hej då! Hej och välkomna tillbaka! Idag blir det ett dubbelavsnitt, så idag är det både dag 9 och 10. Vi börjar med att välja en ny bakgrund och jag kommer välja Antarktis. Så jag flyttar lite på katten och jag ska även välja en till sprite. Och kom ihåg, går det för snabbt, glöm inte att ni kan pausa när som helst i den här videon. När jag hittat en ny sprite så lägger jag till den och oj vad stor min zebra blev. Men ingen fara, vi kommer ändra storleken sen. Jag väljer en tredje och jag kanske vill ha, jag väljer en krabba. Jag tänker en krabba är nog roligt att ha på den här tiden. Och krabben är också ganska stor och zebran, men jag väljer zebran först så att den är gulmarkerad. Och sen så lägger jag in förminska, alltså det tredje kodblocket i den rosa kategorin. Och jag klickar på den 2 gånger så att den blir förminskad och jag gör samma sak med krabban. Jag markerar krabban och lägger in förminska-blocket. Sen flyttar jag på dem där jag vill ha dem. Och jag tänker vi även ska lägga in lite senare lite olika andra spriter så att det blir lite hemtrevligt. Men vi börjar med att koda krabban. För jag tänker mig att när vi trycker på krabban så ska den hoppa ner i vattnet. Så jag valde från den gula kategorin, när jag trycker på krabban så vill jag först att de ska säga någonting. Så med det rosa blocket så skriver jag: hej, jag heter Abbe och gillar vatten.
Sen testar jag kodningen genom att jag trycker på krabban och då säger krabban: hej, jag heter Abbe och jag gillar vatten. Perfekt! Jag väljer sedan zebran och så flyttar jag lite på förminska-blocket så jag får plats med det här. När jag klickar på zebran så vill jag att zebran säger hej. Så kallt det var här. Och kanske ett utropstecken, för zebran tycker det är lite kallt här på isen och snön. Jag väljer katten till sist och jag börjar med att välja ett händelseblock. Och jag tänker det är samma sak här när jag klickar på katten. Men det kanske är roligare att testa den gröna flaggan. Så när jag klickar på gröna flaggan och startar mitt kod så kommer katten säga: hjälp mig att gå till zebra. Jag tänker att vi ska få katten att kunna gå till zebran helt enkelt för att hålla zebran varm. Jag flyttar lite på det här kodblocket och så väljer jag när jag klickar på katten så ska jag alltså gå. Så jag måste in på rörelseblocken, den blåa kategorin och välja uppåt. Och jag gissar nu att jag kanske behöver gå 3 steg. Katten säger hjälp mig gå till zebran. Och ja, 3 steg funkade väldigt bra. Så det var uppåt, men sen måste jag gå till höger. Och det är ganska många steg. Så jag ändrade det till 4 steg. Hjälp mig att gå till zebra, säger katten och går framåt. Nästan framme. Jag kanske ökar det till, men vi testar 5 steg. Hurra! Det funkade! Funkade för er! Glöm inte att ni när som helst ska pausa i videon och testa er kodning. Vi fortsätter. Jag testar att trycka på krabban för att se att han säger också sin mening. Och det gör han. Och till sist så går vi då vidare till nästa steg. Jag flyttar katten tillbaka. Och här så tänker jag att jag ska lägga in en ny sprite. Som kanske, så att det blir lite mer känsla i den. Och här fanns det en massa spännande, men där hittar vi den. Jag vill ha en iglo för jag tänker mig, här bor katten. Så katten bor i iglon. Sen kanske man vill lägga till lite andra saker i bakgrunden. Så nu ska vi försöka bygga till den här världen. Och jag väljer ett moln som jag flyttar upp. Och jag tänker mig att det här molnen ska kunna kanske gå fram och tillbaka så den kanske kan röra sig. Så jag väljer molnet genom att jag trycker på den till vänster. Jag lägger in en grön flagga och väljer att gå 1 steg framåt. Men jag tänker vi tar 10 steg framåt. Och det här ska då upprepa sig för alltid. Så nu kommer det här molnet åka för alltid framåt i 10 steg. Jag flyttar till katten så att den hamnar på rätt position och så får katten testa gå till zebran och hurra, det funkar. Och krabban säger sin mening. Det här kommer bli så bra. Mitt nästa steg är att jag ska trycka på krabban här för nu ska ju krabban ner i vattnet. Så då kan jag lägga in ett block så gå 1 steg nedåt så ser jag var krabban hamnar. Och då ska vi se, han är nästan nere. Vi ändrar det steget till antal 3 steg. Och sen så tänker jag att vi lägger in en göm. Men då måste vi också ha en visa i början. Så en visa när vi startar spelet och en göm när krabban försvinner ner i vattnet. Jag börjar med att klicka på katten så att den går till zebran. Sen klickar jag på krabban här och nu ska krabban, efter den har sagt sitt, så åker den ner i vattnet och försvinner. Wow, det här funkar ju så bra. Vi ses imorgon hörni, hej då! Hej och välkomna tillbaka. Idag fortsätter vi med gårdagens programmering och idag blir det del 11 och 12. Vi börjar med att välja en ny sprite för jag tänker att den här spriten ska kanske kunna röra sig fram och tillbaka på scenen. Så titta gärna lite efter en passande sprite som ni vill ha och jag tror att jag kommer välja den här. Kanske till att börja med båten och den här blev alldeles för stor. Jag kan inte riktigt placera den någonstans så jag håller in på den tills jag får upp krysset här på vänster sida och så trycker jag bort den.
Jag börjar om. Jag väljer en annan sprite som jag tror får plats på min scen. Och jag väljer nog den här gubben i flygplanet. Så jag väljer piloten som den heter och vi ser att den är alldeles för stor. Men kommer ni ihåg? Vi kunde ju faktiskt förminska den. Så jag väljer förminska-knappen under den rosa kategorin och minskar ner den tills jag är nöjd. Och jag tänker att det här flygplanet är lite längre bort än alla andra. Och det här flygplanet med piloten, han ska kunna gå fram och tillbaka. Och jag vill att den här kodningen ska starta så fort jag trycker på play. Så vi valde den gröna flaggan och jag vill att han ska åka framåt för 5 steg. Och sen vill jag att han ska hoppa 2 gånger och gå framåt 5 steg igen. Tror ni att det funkar? Jag tror vi kan testa koden. Vi lägger till de 2 sista kodningsbitarna här. Att jag ska hoppa 2 gånger till och sen så vill jag att den ska för alltid upprepa den här kodningen. Och då ser vi att han nästan studsar på bergen i bakgrunden och det här ser ju superroligt ut. Funkar det för er? Glöm inte att ni när som helst kan trycka på paus och pausa och spola tillbaka i avsnittet. Jag lägger till ett ljud också för jag vill ha att det ska låta lite ett poppigt ljud varje gång han gör den här efter han har gått framåt 5 steg och även åkt på berget här i bakgrunden. Så då hör vi att det låter pop och pop. Snyggt jobbat hörni, vi ses igen imorgon. Glöm inte att ni alltid kan spola tillbaka och kolla på de andra klippen. Hej då! Hej på er! Idag så ska vi jobba med loopar och repetition. Det här är då del 13 och 14, så glad Lucia på er! Vi börjar med att flytta katten till vänstra hörnet. För jag tänker när vi klickar på katten så ska katten kunna gå framåt. Men jag vill också att katten ska gå lite uppåt och sen framåt ett steg, uppåt igen och framåt ett steg. Sen väljer jag en ny bakgrund och ni får välja vilken ni vill, men jag valde det här fina vinterlandskapet. Jag flyttar katten lite nedåt och så trycker jag på katten för att se om det funkar och ja, katten går faktiskt uppåt. Men jag tänker att katten ska kunna gå till huset och jag måste också hämta en upprepa för evigt. Så jag hämtar det ifrån det röda kodblocket och här ser vi att katten faktiskt går till huset. Perfekt! Nu vill jag lägga till en till sprite så jag trycker på underkatten på plustecknet och jag väljer trollkaren. För jag tänker att trollkaren också ska få göra en typ av loop eller repetition. Så jag trycker på trollkaren för att koda han och jag krymper ner trollkaren lite grann så att jag tänker mig, men han är lite i bakgrunden medan katten går framåt. Så vi testar här. Vi ställer han lite närmare huset, ungefär lite där. Sen väljer jag den gröna flaggan för jag vill att någonting ska hända när jag trycker igång spelet. Och jag vill att ett ljud ska spelas upp så jag väljer pop under ljud på den gröna kategorin. Sen går jag in på den rosa kategorin. Men jag tror att vi ska först välja rörelseblock. Så den blåa. Alltså att jag ska luta mig lite först åt höger och sen lite åt vänster. Och vi får se hur det här blir om det krockar. Och det blir lite som att man tar ett litet skutt. Men vi kan testa också någonting annat. Vi kan testa så att han hoppar istället. Och det här såg ju mycket, mycket bättre ut. Och jag tänker att det här ska ske för alltid. Så han kommer spela ett ljud och sen hoppa. Så jag tänker mig att vår trollkarl kastar iväg någon trolldom. Funkar det för er? Testa! Vi ses igen imorgon. Hej då! Hej på er och välkomna tillbaka. Idag är det avsnitt 15 och 16 och vi ska skapa ett minispel. Så vi börjar med att välja en ny bakgrund och jag väljer det här fina vinterlandskapet och så trycker jag på lilla checkmarken högst uppe till höger, alltså det här vinterlandskapet. För jag tänker mig att i det här minispelet så ska vi racea.
Så jag väljer en till sprite och jag väljer någon som jag tycker passar. Jag väljer den här flugan som jag tänker ska flyga här uppe. Och jag vill gärna ha en till så jag tänker att det ska vara 3 spritar. Och då väljer jag... Vi ska se vad som finns. Jag tror att jag väljer någon som jag såg där uppe. Så jag scrollar tillbaka upp eller använder mitt pekfinger och swipar uppåt. Och där, jag tror faktiskt, vi väljer ormen. Och placerar ormen längst ner. Och ni får självklart välja vilken sprite ni vill. Jag tänker vi fortsätter koda vidare på ormen medan vi ändå är inne på den. Så jag tänker att när den gröna flaggan klickas på så vill jag att ormen ska få en rörelse för att kunna ta sig framåt. Så då väljer jag 1 steg framåt, men 1 steg känns lite för lite, så jag väljer 3 steg framåt. Och jag vill att ormen ska liksom hoppa till lite och sen fortsätta 3 steg framåt. Vi testar och ser hur det ser ut. Och oj, här ser det ut som den verkligen studsade till. Sedan lägger jag till en repetitionsblock här för jag tänker att ormen ska ju gå från hela scenen till andra sidan. Och så väljer jag en ny kodning till flugan. Jag tänker att flugan ska också få gå när gröna flaggan klickas på. Och flugan ska få gå 4 steg framåt och luta sig först till höger 2 grader. Och sen gå 1 steg framåt till och luta sig till vänster 2 grader och gå 4 steg framåt. För ser ni nu? Nu gör de faktiskt 2 olika saker här. Men flugan stannade till och det är för att vi inte har lagt till en repetitionsblock. Och kör vi om nu kodningen så ser vi att nu kommer båda gå för alltid. Och så väljer vi katten. För katten ska ju också kunna ta sig framåt på den här scenen. Så vi lägger in som vanligt en grön flagga. Och katten ska få gå också kanske 3 steg framåt. Och här ska katten få hoppa upp istället med hjälp av gå 1 steg uppåt och gå 1 steg nedåt. Och gå 3 steg framåt. Och en för alltid loop. Och så kan vi se hur kodningen blir. Vem tror ni tar sig först i mål? Wow, det här gick ju superbra. Glöm inte att ni alltid kan spola tillbaka i videon och vi ses igen imorgon. Hej då! Hej och välkomna tillbaka! Det här är avsnitt 17, 18 och 19. Det här avsnittet kommer ta lite längre tid så kom ihåg att ni alltid kan pausa. Jag tryckte på katten och på penseln för idag ska vi lära oss mer om de här verktygen som finns här. Och jag testar mig fram för att använda de här olika verktygen. Så jag har testat cirkel, jag har testat triangeln, jag har testat det frihandtyget. Och längst under oss så ser vi massa olika färger. Om jag klickar på lila och sen hinken som är längst till höger så kan jag alltså färga min katt. Och man kan färga vilken sprite man vill. Och skulle det vara så att jag ångrar mig så kan jag trycka på pilen längst uppe till vänster som pekar åt vänster. Så jag kan alltså hoppa ett steg tillbaka. Och jag kan zooma in genom att jag använder mina fingrar. Att zooma in, att jag lägger dem mot plattan och zoomar in genom att använda mina fingrar och trycka dem utåt från varandra. Så testa gärna att ändra kattens färger. Ni får välja vilken färg ni vill. Och jag väljer kanske brunt här. Och när man är klar då trycker man högst upp till höger där vi hade den här lilla checkmarken. Sedan väljer jag katten, att jag vill att katten ska kunna bli jättestor så att man ser katten över hela scenen. Så jag valde väx under den rosa kategorin. Och jag kanske väljer ett annat block här. Vi ska se. Ska vi vänta? Ska vi ta den här? Nej, men vi börjar ta ett händelseblock. För att vi vill att det här alltid ska hända när jag startar. Så när jag startar mitt spel så vill jag att först att katten ska vara jätteliten. Så nästan så liten som en liten ärta. Och det här ska då ske när vi startar spelet. Och sen så väljer jag ett nytt händelseblock för när jag klickar på spriten, alltså min katt, så vill jag att den ska växa. Så jag tryckte på den gröna flaggan nu och sen klickar jag på min katt så den blir jättestor. Om ni kände att det gick för snabbt, glöm inte att ni kan pausa och spola tillbaka. Vi ses om några dagar.
Hej då! Hej och välkomna tillbaka till dubbelavsnittet 20 och 21. Så vi börjar med att välja en ny sprite. Och jag kommer välja den här spriten som ser ut som en liten bläckfisk. Sen trycker jag på penselverktyget och jag zoomar in lite grann så att jag kan få se den tydligt. Jag tänker mig att den här lilla bollen ska få bli en liten hatt. Och jag zoomar in ännu mer för att se om jag vill ha den vit, vill jag ha den röd. Så testa er fram att färglägga och kom ihåg att det är lättast att använda hinkverktyget så att färgen lägger sig jämnt överallt. Och är det små detaljer, kom ihåg att ni kan zooma in genom att använda era fingrar. När ni är nöjda med spriten, då är det dags att börja rita vår egna bakgrund. Så när jag är nöjd, då trycker jag på högst uppe till höger för att spara den nya spriten. Och så trycker jag på högst uppe till vänster så väljer jag en vit bakgrund. Och här kan jag faktiskt välja att måla min egna vita bakgrund. Jag tryckte på penseln för att komma in rätt. Sen väljer jag rektangelverktyget och en annan färg och så börjar jag att måla. Och kom ihåg, det är lättast att använda och de här olika ikonerna, så rektangeln och cirkeln och hinkverktyget, och börja rita ut. Och kom ihåg att ni ändrar färgen längst ner där ni ser alla de här färgerna i cirklarna. Så testa er fram. Nu är jag ganska nöjd med min bakgrund, men jag tänker att jag vill ha en snögubbe längst fram. Så jag använder cirkelverktyget och så gör jag lite mörk eller ljusgrå så snögubben känns som att han är långt fram. Och så börjar jag tänka ut hur jag vill placera ut de här snöbollarna som är snögubbens kropp. Och han ska ha en liten hatt. Glöm inte att använda pilarna uppe till vänster om ni råkar göra det fel eller vill ändra er, så åker ni tillbaka ett steg med pilen som pekar vänster och går ni ett steg bakåt. Använder pilen som pekar höger, då går ni ett steg framåt. Men så där, nu är jag nöjd med min bakgrund och min snögubbe. Och jag tänker vi flyttar min sprite, min lilla bläckfisk här med sin tomtehatt. Och så väljer jag att när jag trycker på den gröna flaggan så vill jag att min bläckfisk ska säga: ta mig till snögubben. Och sen måste vi lägga in en rörelse. Så jag tänker när vi klickar på vår lilla bläckfisk här så ska bläckfisken gå 4 steg framåt. Och sen kanske han ska hoppa till lite som en liten glädjeskutt. Och säga: hurra! Tack så mycket! Och så kanske ett litet utropstecken. Så vi testar vår kodning. Jag trycker på den gröna flaggan.
Bläckfisken säger ta mig till snögubben. Och så hoppade han och hurra, tack så mycket. Men ni såg, det här var ju alldeles för kort. Jag kanske måste lägga in fler antal steg. Så jag la till steg och jag valde att gå 3 steg framåt. Så ta mig till snögubben och ja, hurra, tack så mycket. Nu funkade det. Vi lägger till en 4 där. Glöm inte att ni alltid kan spola tillbaka och testa er kodning. Vi ses igen imorgon. Hej då! Hej på er och välkomna till avsnitt 22 och 23. Idag ska vi lära oss lite mer om det här. Alltså vilken position katten kan befinna sig i. Ser ni att jag flyttar runt katten och koordinaterna ändrar sig. Det här betyder alltså vart katten befinner sig på scenen. Så det kallas för X- och Y-axel. Och vi ser att siffrorna ändrar sig vart eftersom när jag flyttar på katten. Så, idag ska vi faktiskt lära oss att hjälpa katten att hoppa och att döpa vårt projekt. Jag vill att det ska stå i bakgrunden mitt första spel. Och jag tryckte på den här A, B och C-knappen för att lägga in det här. Men det är ju lite tråkigt med en vit bakgrund. Så jag väljer en annan bakgrund och jag väljer Nordpolen. Och så flyttar jag lite på min text här. Så mitt första spel ska stå ungefär lite i mitten och jag tänker att katten ska kunna hoppa över här. Så jag väljer den gröna flaggan för jag vill att katten ska, när vi trycker på play, så vill jag att katten ska säga hjälp mig hoppa till isblocket. Och nu måste vi faktiskt lägga in en kodning när katten ska göra det här. Så vi börjar med att vi väljer när jag klickar på katten så ska jag alltså gå framåt 4 steg och vi ska se om katten stannar till kanten här. Det var lite för kort, vi ändrar det till 6 steg. Hjälp mig hoppa till isblocket och oj, det där var nära. Vi kanske sätter 8 steg. 8 steg tror jag blir bra. Det där blir perfekt för sen tänker jag att katten ska faktiskt hoppa över till isblocket. Så då måste jag alltså gå 1 steg uppåt, gå 1 steg framåt. Men jag tror att vi behöver gå 2 steg framåt så jag ändrar till en 2. Och sen ska vi ju faktiskt landa igen. Vi testar kodningen och ser vad som händer. Jag klickar på den gröna flaggan och sen klickar jag på katten. Och här ser vi, aj, katten hamnar lite i vattnet. Så jag kanske behöver gå 3 steg framåt istället. Så hjälp mig att hoppa till isblocket. Katten går 8 steg framåt, hoppar upp 1 steg, 3 steg framåt till och ner igen. Det där blev faktiskt väldigt bra. Så jag tänker när katten har landat så ska vi säga hurra, vi gjorde det! Och så ett utropstecken. Nu kan vi testa vår kodning igen. Så vi börjar om. Och jag tänker att katten kanske ska ta ett litet glädjeskutt när vi har nått fram till vår slutdestination. Så hjälp mig hoppa till isblocket. Katten går framåt, kommer hoppa över och säger hurra, vi gjorde det! Och hoppar lite steg. Snyggt jobbat hörni, vi ses imorgon!